Då ska jag ge mig på den svåra grejen att jag ska trolla hem den till honom nu i direktsändning. Okej? Okay? En tv. Ja. Så jag lägger över den här. Det här är inte en lätta grej det här. Jag vill se, hur åkte det här? Skämtar du nu? Nej, nej, kolla nu. Det kommer skitbra. Okej, okay. Nu ska vi se. Ja! Stefan Ohlberg!